Välkomna till chokladprovning med Anders, avsnitt 424. Idag tänkte vi ta något enkelt som finns i de flesta matvarubutiker. Merci. Ni vet nu de där små chokladpinnarna med olika smak. Det här är tydligen hasselnöt och mandel. 15% hasselnöt, 5% mandel, 32% kakao. Mjölkchoklad detta frågan om. Vi tar och smakar. Det är ett antal mumsiga bitar så. Det här är ju till kaffet. Eller som tack. Merci. Men det är ett tyskt bolag. Stork. Så ser chokladen ut. Så. Merci. Mjölkchokladbrun som vi brukar säga i det här programmet. Vi tittar på det. Vi luktar på det. Vi smakar på det. Och så ger vi vår subjektiva kritik, betyg. Och sen gör du precis som du vill. Den här börjar kännas kladdig på en gång. På baksidan ser vi att det är nötter. Det är alltså både hasselnötter och så stod det mandelmassa. Så jag kan inte tänka mig att jag hackade mandlar utan det är mandelmassa istället. Vi tar och luktar på den här. Luktar lite. Det luktar skummjölkspulver. Det har en speciell doft har jag märkt nu när jag provar över 800-900 choklader. Med skummjölkspulver. Det har en liten kemisk, torr, metallisk doft. Sen luktar det väl torra nötter här tänker jag. För det är en annan torr ton som går åt trä lite grann. Jag känner ingen mandelmassa. Socker finns det ju. Men jag känner ingen annan kakao doft. Vi smakar på den. Oj. Den var mjuk. Mycket neutral mjölkchoklad smak. Smakar inte mycket. Lite geggig. Nötterna fyller upp detta så det blir ett tuggmotstånd när chokladen smälter. Vi ser vad det stod mer. Socker, helmjölkspulver, kakaosmör, hasselnötter, kakaomassa, mandel, kärnmjölkspulver, mjölksocker, sojalecitin, vaniljextrakt. Ja. Kan inte skilja på. Ursäkta mig. Hasselnötssmak och mandelsmak. Det var det vad det här. Klart mer hasselnötter ja, men jag känner inte. Det är torrt. Det är nötcrunch. Men vart är nötsmaken? Väldigt neutral. Hela chokladbiten eller vad man ska kalla det. Är väldigt neutral. Smakar i princip ingenting faktiskt. Inte rostade hasselnötter. Inte färska hasselnötter. Inte mjölkchoklad. Knappt en socker. Mycket konstigt. Och nu är min mun som är. Så jag är inte förkyld. Jag har inte corona. Ja, nog om det. En poäng av 10. Detta var ingen höjdare. Absolut inte närheten. Jag dricker inte kaffe. Jag ska ge den till någon som dricker kaffe. De kanske tycker helt annorlunda när de tar det efter kaffe. Jag kan tänka mig det. Det var allt för idag. Och så syns vi nästa måndag. Hej!